Hej, vad kul att ni alla är här och lyssnar på våra installationsföreläsningar den här förmiddagen. En stor ära. Min föreläsning har titeln Lantbrukarna, djuren, marken, konsumenterna om ekonomiskt värde och ekonomiska effekter i jordbrukssektorn. Och det är i väven runt det här som mitt ämne och min forskning finns. Det här att förbereda min installationsföreläsning, det satte igång en hel del tankar hos mig. Jag funderade, vad var det egentligen med det här ämnet som lockade mig så mycket? Och hur kom det sig egentligen att jag hamnade här? Mitt intresse för jordbrukssektorns ekonomiska frågeställningar, det började nog redan när jag var barn. Fast det förstod ju inte jag då. Jag växte upp på ett lantbruk med mjölkproduktion. Fullt med djur runt omkring mig. Det var kor, häst, katter, kaniner, hundar. En idyll egentligen för ett barn. Det var ett landskap som inte var helt olikt det som ni ser här på bilderna. Jag minns att jag hoppade runt på stenarna i en skogsbacke som vi kallar Smibacken. Och jag tänkte på hur coolt det är med jordbruket. Jag tänkte att här produceras ju maten som alla äter och behöver, även de som inte finns i jordbruket. Och jag tänkte skogen, den bidrar ju till virkesproduktionen, till det som många människor behöver för husbyggen, för möbler och massa annat. Och jag tänkte att jordbruket är liksom startpunkten för så mycket annat. Och jag tyckte det var så häftigt. Och jag kände mig också lite irriterad över att så många inte förstod det. Kanske speciellt en del av mina kompisar som tyckte det här med lantbruk. Liksom. Och då på 80-talet var ju det här med biodiversitet inte någonting man talade om just. Men hade det varit det, då hade jag nog också tänkt att det är så häftigt med lantbruket det här. Att de betande djuren till exempel bidrar med till biodiversiteten och till vackra landskap som de här vi ser på bilderna. Och senare som tonåring så kommer jag ihåg att jag också funderade på hur min mamma egentligen tänkte när hon la vad jag tyckte var helt orimligt mycket tid på djurhälsovård. Och jag tänkte, förstår hon inte vad tiden är värd och tänker hon inte på vad tiden kostar i förhållande till vad hon får ut av det här? Och jag minns att jag funderade, vad kan egentligen vara optimalt att lägga på det här med mastitprevention egentligen? Och det var nog där under mina barn och tonår som de första fröna till frågeställningar las som jag faktiskt på sätt och vis sen skulle återkomma till i min forskning. Men det förstod ju inte jag då. Och jag förstod inte heller att det var ekonomiska frågeställningar jag gick runt och funderade på. För ekonomi, det trodde jag handlade om pengar, om kronor och ören som man har i plånboken eller som man fick i veckopeng då på den tiden. Men det är helt fel. För ekonomi, det handlar om val. Det handlar om värden och prioriteringar. Och det handlar om att välja när resurserna är knappa. Helt enkelt om att hushålla med knappa resurser. Jag är ju professor i ämnet jordbrukssektorns ekonomi. Det är ett brett och tillämpat ämne där vi kombinerar ekonomisk teori med data på mikro- eller sektorsnivå. Och på så sätt så skapar vi kunskap om marknaderna för lantbrukets produkter och tjänster. Det här är ett ämne som är väldigt relevant för samhällets beslutsfattare. Och det kan till exempel användas för hur vi kan förbättra policy på jordbrukets område och få mer hållbara jordbruk. Ämnet innefattar de här delarna ni ser på bilden. Det är produktionsekonomi och farm management. Det är policyfrågor kopplade till jordbruket. Det är internationell handel med jordbruks- och livsmedelsprodukter. Och det är ekonomiska frågeställningar kopplade till konsumtion av livsmedel. Så det handlar om frågeställningar som rör lantbrukarna och konsumenterna, men också om de här produktionsfaktorerna som lantbrukarna använder. Till exempel marken och djuren, som vi ju alla kan ha åsikter om hur det ska skötas och brukas, även vi som inte är företagare i sektorn. Det här ger upphov till en rad intressanta frågeställningar, som till exempel, vad är ekonomiskt värde i lantbruket?
Hur kan vi mäta och förstå vad en effektiv produktion är? Och hur ser konsumenternas efterfrågan och betalningsvilja ut? Vill man betala mera för varor som är producerade under vissa betingelser, till exempel bättre förutsättningar för djuren? Hur ser då mitt fokus ut i allt det här? Det nationalekonomiska ämnet innehåller i grund och botten mikro och makro. Jag är mikroekonom och det innebär ett intresse för företag och konsumenter på individ- och sektorsnivå. Jag jobbar mycket med data på just företagsindividnivå och stora tidsserier av sådan data. Framförallt då har jag ett intresse för företagen och produktionssidan av ekonomin. Men jag har egentligen under hela min karriär levt under insikten att ekonomisk teori räcker inte alltid till för att förklara ekonomiskt beteende. Det räcker till exempel inte att utgå från ett enkelt vinstmaximeringsperspektiv för att förstå varför företagen gör som de gör. Utan vi behöver inspel från beteendevetenskaperna och från psykologin. Både när det gäller vad som kan styra mänskligt beteende, vad som styr människors beslutsfattande i ekonomiska situationer. Men också när det gäller metoder för att kunna mäta det här. Och jag har jobbat mycket med psykometriska metoder som jag har kombinerat med till exempel ekonometriska metoder. Och sen behövs naturvetenskapen i min forskning för att kunna förstå och beskriva de mer biologiska processerna i jordbruket. Det är ingen mening att jag fuskar och säger att jag förstår exakt hur man kan mäta djurvälfärd. Det kan jag inte. Det finns det andra på SLU som kan betydligt bättre. Och då är det väldigt värdefullt att kunna samarbeta i mångvetenskapliga konstellationer. Och jag är dessutom helt övertygad om att mångvetenskap behövs i projekt för att vi verkligen ska kunna ta oss an de komplexa frågeställningar som vi behandlar. Jag tänkte nu att jag skulle ge er en liten guidning till det jag jobbar med genom att ta två exempel på forskningsteman som jag har jobbat med under en tid och som jag nu fortsätter jobba med framöver tillsammans med mina kollegor. Det handlar å ena sidan om ekonomiskt värde i djurvälfärd och det handlar å andra sidan om ett tema som vi kallar för rationell ineffektivitet. Så vad är ekonomiskt värde i djurvälfärd egentligen? Det har vi jobbat med i ett tema och där har vi intresserat oss för vad lantbrukare egentligen vill uppnå genom att arbeta med djurens välmående. Vi har använt oss av en förklaringsmodell som å ena sidan säger att lantbrukarna arbetar med djurens välmående för att uppnå use values eller bruksvärden. Och det är värden som kopplar till lantbrukets produktivitet och produktion och vinst. Och att anledningen då till att man jobbar med djurens välmående är för att djuren ska fungera bättre i produktionen. Den andra sidan av den här förklaringsmodellen behandlar någonting som kallas för non-use values eller icke-bruksvärden. Som beskriver att lantbrukarna jobbar med djurens välmående därför att man får ut någonting av det som inte är kopplat till hur djuren kan användas i produktionen. Det kan handla om att själv må bra för att veta att djuren mår bra. Det kan handla om att upprätthålla en viss legitimitet i sektorn. Eller det kan handla om en övertygelse om att djur har rätt till en viss behandling och skötsel alldeles oavsett vilket bidrag de har i produktionen. Och båda de här begreppen använder vi för att beskriva det som på ett övergripande nivå kan sammanfattas som ekonomiskt värde i djurvälfärd. Och det här är intressant inom ekonomisk forskning eftersom en vanlig produktionsekonomisk modell inte skulle erkänna de här non-use values i sina grundantaganden. Utan med den här modellen så kan vi utveckla ett mer realistiskt antagande om lantbrukarnas målfunktioner. I en studie som vi publicerade för några år sedan, det var jag och Carl Johan vid institutionen, så undersökte vi
empiriskt vad lantbrukare med mjölkproduktion i Sverige tycker att det finns för ekonomiskt värde i djurvälfärd. Och vi utgick då från den här begreppsapparaten use och non-use values. Vi skapade 27 motivationsfaktorer som skulle kunna förklara det ekonomiska värdet i djurvälfärd. Och sen så använde vi en modell som medför att vi kan rangordna de här 27 motivationsfaktorerna. Från de som innebär störst ekonomiskt värde för lantbruket till de som innebär minst eller kanske till och med negativ inverkan på det totala ekonomiska värdet. Och det som är intressant här, här ser ni de 10 viktigaste delarna. Och de som är svarta är av typen non-use values. De som är blåa är av typen use values. Så ni ser alltså att av topp 10 är det bara 2 som kopplar direkt till produktivitet och vinst. Och den viktigaste delen är dessutom att må bra för att man vet själv att djuren är välskötta. Vi fortsätter nu på det temat djurvälfärd och djurhälsoekonomi. I min grupp så har vi ett par projekt som handlar om det här temat. Och på andra ställen i SLU finns det också nu ett antal sådana projekt. Så tillsammans så utgör vi nu en ganska stor miljö runt just djurhälso- och djurvälfärdsekonomi. Vilket jag tycker är superkul att vi har kommit dit nu. Det andra temat jag har jobbat med och jobbar med fortfarande, det är rationell ineffektivitet i lantbruket. Gordana som sitter där har varit delaktig i det arbetet. Och nu jobbar jag och Biran, postdoc i min grupp, vidare på det temat tillsammans med internationella kollegor. Det är ingen underdrift att säga att i mitt ämne så finns det massor med publicerade studier om effektivitet i lantbruket. Man har intresserat sig för hur effektivt kan produktionsfaktorer i jordbruket omvandlas till varor. Och man kommer fram till att produktionen är ineffektiv om man vill försöka förklara varför den är det och hur man med hjälp av policy och rådgivning skulle kunna förbättra produktionen. Så i grund och botten bygger det här på ett antagande om att ineffektiviteten ska bort, att den är någonting som går att få bort, att det är ett slöseri i produktionen. Det här synsättet utmanades redan på 70-talet, men mer i närtid av Boge Toft och Hogard från Danmark. Och jag och mina kollegor, vi har byggt vidare på det här sättet att se på, eller med en alternativt sätt att se på vad ineffektivitet är. Och vi har gjort det genom att utgå ifrån det vi vet sedan tidigare om ekonomiskt värde i djurvälfärd. Så vi tänker oss att om vi har ett vanligt produktionsekonomiskt datasätt så missar vi en del av vad lantbrukarna tycker att de producerar om det är så att de producerar djurvälfärd som överstiger det de måste producera för att hålla sig inom lagens råmärken. Det finns då vad vi kan beskriva som en latent output som inte fångas in i den här bilden och därför så underskattar vi den totala produktionen och får fram att den skulle vara ineffektiv. I forskning som vi publicerade eller fick accepterat för publikation förra året så undersökte vi hypotesen om rationell ineffektivitet i svensk mjölkproduktion. Och vi gjorde då så att vi sorterade företagen i de som har hög respektive låg effektivitet och de som har höga respektive låga nivåer på djurvälfärdshöjande åtgärder. Vi menade att om det finns rationell ineffektivitet så skulle vi se en överrepresentation av företag i den gruppen och den gruppen jämfört med Q2 och Q3. Och med statistiska tester så kunde vi se att det förhöll sig på det sättet. Så det var första steget i att faktiskt testa hypotesen om rationell ineffektivitet. I nästa steg så undersökte vi också om det var så att den här gruppen som gjorde avkall på effektivitet faktiskt uppnådde bättre djurvälfärd. Och då använde vi indikatorer för djurvälfärd och undersökte om den här gruppen har bättre värden på dem än den gruppen. Och det fann vi att de hade. Och det tar vi som
en intäkt på att vi har stöd för hypotesen om rationell ineffektivitet. I fortsatt forskning nu så jobbar vi vidare på det här temat och vi håller just nu på att sätta ihop en stor internationell grupp med kollegor i andra europeiska länder där vi vill testa hypotesen om rationell ineffektivitet baserat på dels ett större datasätt och sen baserat på data som kommer från olika länder just därför att det här skulle kunna vara kulturellt betingat. Det skulle kunna vara så att vi i Sverige har en annan syn på till exempel djurvälfärd, vilket gör att svenska lantbrukare kanske skulle vara mindre för rationell ineffektivitet. Vi jobbar också vidare nu med att försöka utveckla en metod för att särskilja den rationella ineffektiviteten från den verkliga ineffektiviteten för att på så sätt skapa en bättre uppfattning om exakt hur mycket resursutnyttjandet skulle kunna förbättras när man tar hänsyn till rationell ineffektivitet. Andra exempel på pågående forskning är ett projekt om lantbrukares övergång till ekologisk produktion. Det är Gordana igen och doktoranden Gael, jag tror inte hon är här nu, där vi undersöker beteendemässiga drivkrafter för hur policy kan stödja övergång till ekologisk produktion. Och tillsammans med Georgios framförallt här så jobbar vi vidare med ett projekt om lantbrukets övergång till diversifiering, korta värdekedjor, alltså där man inkluderar en del processandet av råvaran in på gården. Eller om man väljer en strategisk inriktning kopplat till specialisering. Och vi är där intresserade av dels vilka ekonomiska effekter får det beroende på vilken typ av specialisering lantbruket väljer. Och vilken typ av ekonomiska värden uppfattar lantbrukare med olika typer av ekonomisk eller av strategisk inriktning. Och sen tillsammans med Franklin i min grupp så jobbar vi också vidare med en studie om lantbrukares miljömässiga preferenser i den ekonomiska verksamheten. Så hur de väger in miljömässiga avväganden i förhållande till mer ekonomiska avväganden i sin produktion. Forskning är samarbete, helt klart. Och för mig är samarbetet med kollegorna i gruppen som jag leder helt centralt för verksamheten, men också samarbetet med andra grupper inom institutionen, andra grupper inom SLU, andra grupper i ämnet jordbrukssektorns ekonomi som framförallt finns vid andra länder. Samarbetet med näring, industri är helt centralt för att säkerställa att de frågor vi jobbar med är relevanta och att de kommer till användning för de som till slut ska använda forskningen. Samarbetet med studenterna är helt centralt. Jag har undervisat mycket. Att undervisa, föreläsa är otroligt stimulerande. Att handleda uppsatsskribenter är en av de bästa delarna med jobbet verkligen. Och att få ha förmånen att vara en del i unga människors utvecklingsprocesser är oerhört givande. Med den här bilden så vill jag förmedla att jag jobbar kontinuerligt för att min forskning och forskargruppen som jag leder ska vara väl integrerad med omgivningen. Institutionen, andra grupper i ämnet och inom SLU. Och med studenterna och det omgivande samhället. Och i det här så arbetar jag också med en vision att forskningen ska ha ett mer interaktivt förhållningssätt till de som till slut ska vara slutanvändare av forskningen. Det kan handla om att på ett tidigt stadium i projekt få in representanter för näringen och från myndigheter. Få deras inspel om viktiga frågor, nyanseringar, antaganden och så vidare. Och det här är någonting som jag vill arbeta för att utveckla ännu mer. Den här interaktiva processen med
med forskningens intressenter. Jag vill avsluta min föreläsning med essensen i den här bilden för ögonen. Och jag tänker tillbaka på mig själv som barn och tonåring, då när jag utan att veta om det gick runt och funderade på ekonomiska frågeställningar kopplade till jordbrukssektorn. Jag är oerhört glad, stolt och rörd att nu få vara en del av SLU som professor i det här ämnet och få driva de här viktiga frågorna vid vårt fina SLU. Jag vill ta tillfället i akt att också tacka alla kollegor, vänner, familj för att ni har varit en del i min resa hit. Stort tack för att ni var här och lyssnade.